Tack mot Ferri. Strömberg som bröt, det var Ekström som halt slog sig undan, och så det bröts. Fin boll på Lennart Nilsson. Sverige spelar väldigt riktigt nu. Man fyller på bra, man aggressivt, och framförallt så hittar man de bägge toppspelarna Lennart och Jonny. Längs linjen och över linjen innan Alto Belli hinner. De är skickliga på att balansera längs linjerna i italienarna. Både med bollen själva och med passningar. Råsundas plan är ganska ojämn. Jag undrar om de inte studsar lite undan för mycket där för Lennart Nilsson exempelvis i skottet. Och för Alto Belli här. Ola Nilsson. Giannini och Dosena. Alto Belli. Giannini igen. Bergomi. Källa fram mot Alto Belli. Låst. Ja, missar Hussein en sån där duell, då är det något oskyldigt med bilden. I det här fallet var det knuff för ryggen på honom. Strömberg. Fritz. Ekström. Ferri räcker undan för att inte vart som helst, för att inte Lennart Nilsson ska komma på nicken från Ekström. Här kommer Strömberg. Bollen är över kortlinjen. Rickard linjemannen, och det är inspark för Italien. Vi ser det här igen. Hörna. Och mot Alto Belli och Hussein. Återigen är det Husseins frispark. Alto Belli har inte kommit på någonting hur han ska ta sig förbi Glenn Hussein. Jag tror inte han har lyckats med den någon gång under de här matcherna mot Göteborg också. Det var skönt att man inte kom på något i fortsättningen heller. Här är han, Hussein i ryggen, får bollen bort. Och en frispark för Vialli. Elvan där. Det här är faktiskt ett ungt italienskt landslag. Det är det yngsta de har ställt upp med i en så viktig match någonsin. Medelåldern är 25 år, det kanske inte säger så mycket, men sju man, varav en idag. Vialli där håller alltså den gamla ungdomslandslagsåldern, 23 år och neråt. Det här gör han ju väldigt fint, Vialli. Är det inte härligt att se? Jo. Att våga en så svår och djärv sak i en så viktig match. Det är alltså ett ungt lag för att vara italienskt, och det är ett ungt lag överhuvudtaget för att vara ett landslag i Europamästerskapet. Det var Alto Belli som är över 30. Centrallinjen håller lite högre ålder än de övriga. Giannini.
Just den här Vialle som gjorde den här konstsparken. Bicicleta som vi säger. Han har faktiskt bara gjort ett mål i A-landslaget av 15 kamper. Han har gjort dussin i ligan och anses vara en av framtidsmännen i italiensk fotboll. Han och Giannini, åttan där som sliter så mycket och har nämnt mycket. Ekström på bröstet. Holmqvist assisterar och Lennart Nilsson. Och tillbaka Ekström. Han aldrig slår till förrän det kommer spelare bakifrån och skjutsar undan bollen. Eriksson. Senga. Ja, här hade vi en historia till på gång. 1-0 leder Sverige med. Det kunde varit 0-1 också om straffsparken gått in, men vi har å andra sidan haft 3-4 såna här genombrott i stil med Ekströms nu. Och då kan vi väl säga att den svenska ledningen är motiverad när vi nu går till halvtid. Jag tycker domaren har skött sig väldigt bra. Han har haft några svåra situationer att titta på, bland annat den här nu sista här. Där Jon Ekström kommer, men faktiskt Italena var före på bollen och petade bort den. Och att Jon nu föll efteråt. Första halvlek blev alltså 47 minuter lång. Med anledning av diskussionerna kring straffsparken och de föremål som tyvärr kom in på planen då. Innan vi tar oss till TV-huset och Studio 10 för kvällens sportnytt så kommer målet. Det vill säga Peter Larsson är det som kommer. Spelar igenom där. Ekström får tillbaka. Peter Larsson alltså. Rundar Senga och gör 1-0 för Sverige efter 25 minuter. Ta det igen. Perfekt passat av Ekström. Perfekt fullföljt av Peter Larsson. Vi har en vinkel till på det. Med 1-0 på fotbollsstadion tar vi oss till TV-huset för dagens sportnytt. Matchen mellan Italien och Sverige. Tack Katarina. Inte bara fotograferna och bollflickorna är på väg ut utan också lagen. Italienarna har kommit ut. Svenskarna väntar vi på. Det står alltså 1-0 och när Bo Bengtsson sa förut att det ser mycket lovande ut för Mats Wilander så kan vi väl säga att det ser mycket lovande ut för Sverige inför andra halvlek. Ja, var matchen slut så skulle tabellen nu se ut så här. Då skulle vi alltså ha vänt på steken och ha det egna övertaget gentemot Italien. Men det är ju inte slut utan det är 45 hårda minuter kvar. Men nog har det svenska spelet och laget ingivit förtroende. Ja, jag tycker så här att den första kvarten var det väl lite stillastående i det svenska laget. Man gick inte på uttrycket att ha tålamod utan man slog iväg ganska långa bollar som var lättfångade för italienska försvarare. Men sen har man tagit över med aggressiviteten och att med rätta löpningar av våra toppforwards som har liksom luckrat upp väldigt bra där bak och gjort dem osäkra och fått dem ut på ytor som de inte egentligen härskar. Och det är jag lite förvånad över att deras försvarsspel ser högst mediokert ut idag. Italienarna sen. Nu har ju också italienarna att tänka på att de måste spela anfallsspel så det är möjligt att försvaret kan bli precis som det var i slutet av första halvlek ytterligare något. Där har ni målgöraren Peter Larsson. Ja, Sverige och Italien har mötts 15 gånger genom åren och Italien leder men i segrar men bara med 6-4. 5 matcher slutat och bara gjorda. Och fram till före matchen hade italienarna 20 mål mot 19. Nu står det alltså 20-20. Och det har överhuvudtaget varit väldigt jämnt mellan de här nationerna genom åren. Ska vi se om italienarna kommer med något nytt inför andra halvlek. Inga nya spelare väl ännu. Gialli möter med Stig Fredriksson i ryggen. Där kommer och Ferri. Och det tar samma väg som i första
halvlek och så upp mot Altobelli, men över Altobelli finns ju Glenn Hussein. Strömberg och Lennart Nilsson och Strömberg igen, hjälp av Fredriksson. Alltså Holmqvist. Som varit mycket tilltagsen. Där är Fredriksson mot Bialli och så stöter Holmqvist till. Domaren får nog börjas upp med italienarnas, ska vi kalla det fasoner. De tar alla chanser att få till sig en frispark överallt på banan nu. Det är de också experter på. Det Napoli kom från närmast anfallsposition. Jag undrar om inte han flyttar upp lite mera. I varje fall i början av halvleken här nu. Italienarna måste försöka att åstadkomma en utjämning. Jo, här har vi den nya Luigi De Agostini som spelar istället för sjuan Mancini. Prytz och Peter Larsson. Agostini är numera i Verona. Som därmed har fått en man till på plan. Fanns ju Tricella. Verona vann mästerskapet för ett par år sedan. Helt överraskande. Ronny Ekström, som ju också är något av italienare. Alltså Holmqvist. Och en tredje italienare så att säga. Lennström. Där. Ulf Eriksson var det som bröt. Han har med så många. Lennart Nilsson tittade mera på motståndarna än på bollen. Brytz. Uppsamlade. Fin löpboll på Eriksson som har en härlig position. Där ska vi ha hörna. Italien hade ingen hörna i första halvlek. Sverige hade tre. Det blir Holmqvist, Hasse, som lägger den här. Första svenska hörnan från höger. Lite låg Peter Larsson som nu har ett fruktansvärt skott när han kommer åt. Och Eriksson mot Vialli. Till Napoli. Eriksson och Lennart Nilsson tydligt. Mancini där vänsterbacken har varit mindre offensiv än vad han brukar vara i sitt klubblag och i landslaget. Men det beror väl på att Uffe Eriksson har pressat ner honom i laget. Dosena, lång vandring. Ferri. Vialli omkull, han brottas med Stig Fredriksson närmast. Han är väldigt kvick den här Vialli. Han går runt mycket bra. Armsug av Fredriksson, kan man säga, för att tala brottningsspråk. Altobelli mot Hussein. Och där har vi den första italienska hörnan. Sätter igång
hitta snabbt. Igen Mattobelli. Peter Larsson. Och svensk frispark. Ja. Ändå lite mer offensiva tror jag italienarna i den här andra halvlekens öppning. Ja, jag tror inte att Sverige får backa ner, men jag tror inte att de gör det självmant, utan italienarnas spel under den här korta perioden som nu har varit andra halvlek har gjort att svenskarna blir lite tillbakapressade. Och det är klart att nu har de 1-0 i baken så att säga, så att nu är de tvungna att försöka någonting framåt mer än vanligt då. Ekström till Prytz. Lite för svårt för Fredriksson. Han kralade. Peter Larsson. Här rakt på Tricella. Strömberg. Hussein. Kommer upp. Bra gjort. Fredriksson fram mot Ekström, men före finns alltså Tricella. Där är den nya Di Agostini. Igen. Så tar italiensk boll trillande på mittfältet. Här är det offside på Altobelli. Då de trillar boll sinsemellan i förskräcklig massa passningar och vändningar. Och så kommer det en lång boll i stil med den här. Den kan ju bli farlig. Svenska backlinjen är ju verkligen uppspelt. Det är ju från ett rent klubblag. Roberto Prytz var det som sköt. Di Agostini. Alltså ersatt en högerspelare som Mancini med typisk vänsterslickade som Di Agostini, och det är möjligt att de delvis har gjort det för att ge mera sysselsättning åt Ulf Eriksson, som de själva hade mycket besvär med italienarna i första halvlek. Och på högerkanten kom de inte fram. Antonelli petar bollen till Terry. Det kan också vara så att innerbackarna av svenska har satt sig som respekt att man försöker att gå runt på kanterna, att man ser det som en bättre väg att ta sig fram. Ja, det lyckades inte man tiden med på högerkanten. Men nu har de hållit bollen längre perioder och högre upp på planen i första hand. Svenska planen. Bra gjort av Roland Nilsson. Det är ju väsentligt att inte Altobelli kommer på såna där bollar. Men han kan styra nickar egentligen som han vill. Men han får vara i fred. Sverige kommer inte åt bollen nu. Giannini, Tricella, Bergomi, Peter Larsson för Vialli. Norin är här nu och manar på att de ska upp. Men det är nog inte så lätt i det här läget att bara gå upp. Där finns och lämnar till Prytz. Han faller i passningsögonblicket och gör sig illa. Lätt attackerad.
håller de att trilla på, trilla bollen inbördes i backlinjen, och så kommer den långa bollen då. Och då sticker Di Napoli som är mer offensiv nu som sagt än i första halvlek. Mycket mer offensiv. Vialli tappar bollen över linjen. Hans Holmqvist. Giannini, fortfarande full arbetskapacitet. Bergomi. Giannini igen. Kan väl dosena lite. Och Eriksson och Prytz i samarbete. Här är Eriksson. Och det är Ekström, och det är vinkat offside på Ekström. Eriksson har lyckats med allt idag. Han vrider och vänder, han klackar. Det skulle kanske in framför mål också. Strömberg och Prytz jobbar duktigt, men har inte haft någon riktig lycka med, så då har de inte heller haft i sina respektive klubblag. De har verkat i två dåliga klubblag som haft en mycket slitig och tråkig säsong. Och det avspeglar ju säsong. Men de gör faktiskt ett väldigt bra jobb, ja, här. De arbetar oerhört. Och det kommer de nog få göra en halvtimme till. Ekström, smart. Och ett fint inlägg också av Holmqvist uppe. Och Lennart Nilsson är där. Och målvakten sänka två gånger. Lennart Nilsson i bild. Det är hans skott som sängare boxar där, eller bredda med fötterna där, och sen tar retur på från den egna försvararen. Snart en timme spelar mellan Sverige och Italien. Det står 1-0 för Sverige. Springer på kanten här framme. Bollen förbi honom. På honom, sen förbi honom igen. Snabbt italiensk spel. Det är Napoli. Nilsson igen, bra på huvudet. Tappar in.